Ni är ju först i Europa med att diska med Z-Water. Hur har det gått tycker ni? Det har gått över förväntan. Vi tycker det är väldigt spännande att få vara med och testa det. Och vi har bytt ut våra vanliga diskmedel emot det här, bara använt det tillsammans med salttabletterna. Vi har gjort prover, vi har haft Antisimex här som har testat så att vi ser att det blir riktigt rent. Och vi är toppenglada, det här känns verkligen rätt. Ja, det blir minst lika bra resultat med Z-Water som det blir med de vanliga diskmedlen. Och Det är ju det som är det viktiga för oss, för vi måste ju veta att hygienen fungerar, att vi har riktigt rent när vi har diskat det så att vi inte för några sjukdomar vidare. Så det, det var det stora spännande frågetecknet som vi har rättat ut i det här. Vad har ni upptäckt, så där, lite mer konkret? Ja, våran diskmaskin behöver vi inte avkalka lika ofta som vi har gjort tidigare. Det är ju någonting som är positivt. Sen tycker vi att det är något mindre förbrukning. Det känns bra att det är helt rena produkter. Det är ju kemikalier som man använder annars när man diskar. Så och det är ju åt det hållet det går idag, att man vill komma ifrån kemikalierna. Ronneby kommun vill ju ligga långt framme när det gäller att vara miljövänlig och vi siktar på att bli en av Sveriges bästa miljökommuner. Så jag tycker att det här är otroligt spännande att få vara med och testa, att se att det fungerar. Och nu ska vi ta oss en funderare på hur vi kan jobba vidare med det här. Om det är någonting som vi kan införa i hela kommunen och vad vi i så fall måste göra för att komma dit. Det finns ju de som är lite tveksamma inför det här. Vad skulle du vilja säga till dem? Jag tycker att man ska prova på ett ställe. Man ska använda sig av de labbtesterna man har för att bli övertygad själv. Ta reda på så mycket man kan om det innan. Så att en del av det här tvivlet försvinner. I ett restaurangkök här i Kallingskolan så använder ni Z-Water sedan en tid tillbaka. Hur går det? Vi använder det till att av bord i matsalen, stolar, stolsryggar, Serveringslinje, in i köket så använder vi det för att torka av rostfria ytor, torka av utsidan av grytor och liknande. och Det är ju extremt bra fettlösliga egenskaper. Om ni skulle jämföra det med andra liknande produkter, dåligt, traditionella rengöringsmedel, sagt, vad är det för skillnader? Då skulle jag snarast vilja säga att detta är mycket bättre än de flesta rengöringsmedel jag har testat. Ni har ju även då mätt rengöringsresultatet före och efter med hjälp av Antisimex. Vad visar dessa mätningar? Resultatet är det att det är, ju, det är ju likvärdigt och lika bra som alla andra medel med mera med, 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 med starka saker i. Hur tänker ni då kring det här med hälsa och miljö när det gäller att använda sätta åt i en sån här verksamhet? Ja, detta är ju fantastiskt. Det är ju någonting som skonar både personalen, både vad det gäller rent kemiskt alltså, och likadant axlar och nacke och här. Man behöver inte skrubba lika mycket. Och delvis det vi släpper ut i avloppet.